Och apropå skolhuvudmän, om man tänker på hur modellen ser ut då, med egelklienten på den sidan och egelserven på den sidan, så hörde ni ju nu Liber som är på den sidan och vad som händer senare i kedjan. Men nu ska vi backa tillbaka till den sidan som är alltså skolhuvudmannasidan, den som Bengt företrädde förut. Och nu har vi istället Claes Olof Olsson från föreningen Sambruk som ska beskriva mer om själva egelklienten, den som skolhuvudmännen behöver. Välkommen Claes Olof. Så, ja, det är ju trist att behöva börja med att berätta vad jag inte ska berätta om. Men jag tycker att Stefan och Bengt gjorde en alldeles förträfflig beskrivning av vad egelklienten är och gör. Så jag tänkte egentligen gå lite bakom själva tekniken här. Jag jobbar för föreningen Sambruk, har gjort i väldigt många år. Jag har en dubbel utmaning. När vi planerade det här föredraget så hade vi 15 minuter på oss och det var inte jag som skulle hålla presentationen. Men jag ska försöka slippa bli utburen av Eva på 10 minuter istället. Och som tur är så har jag jobbat väldigt länge både med föreningen Sambruk och med själva projektet. Så att lite av det här kommer att bli viss upprepning vad både Bengt och Staffan har sagt. Men eftersom vi befinner oss i skolsammanhang så vet ju alla att repetition är inlärningens moder. Eller hur? I bästa fall funkar den också. Det gör man inte heller. Nu kör vi här. Så. Kort bakgrund, även om som sagt Bengt pratade om det här. Jordan Proof of Concept, eller vi och vi. Wellstedt och Wellstedt tillsammans med Skolfederation och Natur och Kultur bevisade att det här funkar på riktigt, så att säga. Och var gång jag lyssnar på Palle tycker jag det är så mysigt när han beskriver att vi var några leverantörer som satte oss ner tillsammans med SIS och så blev det en standard. Från föreningen Sambruk som min sida så har vi hållit på i nästan 15 år och slitit med de olika systemleverantörerna mer eller mindre ovilliga att komma till en öppen publicerad standard. Men tillsammans med SIS, Palle och alla de andra systemleverantörerna så har vi ju nu faktiskt en standard för informationsutbyte. Och det var mycket det som var nyckeln, plus att det här gänget satt igång och bevisade det tekniskt. Vi var med från början och jag försöker i alla lägen säga att det var vår förtjänst att det kom till. Vi har drivit slitet med frågan i alla fall längst av alla i det här. Och sen som Bengt var inne på för ett år sedan knappt i april så kom vi till att Föreningen Sambruk och Internetstiftelsen har arbetat tillsammans i flera olika projekt och uppdrag, och tillsammans med Skolfederation inte minst så träffade då vårt koncept för att samarbeta just projektidén. Hur ska vi nu skala upp det här till en fungerande provisioneringstjänst för grupper? Och det var den här lilla samlingen då som skickade in det här som en idé. Vi tog då från föreningen Sambruk och samlade ihop det här och formulerade till en konkret beskrivning så att alla förstod problemet, även om de flesta visste det. Och vi kunde också beskriva ett förslag på hur vi skulle genomföra det. Och det här gjorde vi alltså då sommaren i fjol, som var väldigt varm och god, så att alla kom tillbaka i augusti fulla av energi och satt igång med utvecklingsprojektet. Det här är de 9 kommuner, de här är 5 som var med och finansierade. Staffan Hagnell fick loss pengar härifrån och 4 av de större läromedelsförlagen var med och satt faktiskt pengar i det här, och som visar ju att läromedelsförlagen behöver det här konceptet minst lika mycket som skolhuvudmännen. Och sen var vi ett helt gäng här. Vi har en liten men väldigt duktig konsultfirma i Lund som heter IT Informa som ställde upp och jobbade vidare på det som
som Wellstedt junior hade byggt en gång i tiden. Och per den 1 oktober så hade vi en färdig fungerande klientapplikation. Och hur det ser ut, som sagt återigen, har ju Bengt och Stefan visat. Det är så här det gröna som man ändrar i, och det här visar vad som händer så att säga. Det viktiga är ju egentligen de här bitarna, det fungerar. Även i demomiljö, det tycker jag är det absolut bästa testet för att det här är en stabil applikation. Man har flexibilitet här, och det viktiga framförallt som också Bengt och Stefan visar, kommunikationen är säker, det är alltid uppdaterat. Om någon kommer och frågar, finns min juniors information kvar hos någon här, så kan man vara säker på att har man kört det här så är det uppdaterat. Det finns bara det som ska finnas. Istället för de här listorna som alla skolor, så vitt jag begriper, har slitit med idag, och även på då leverantörssidan för att få in det hela. Det här skulle ju vara mer elegant, och det här kom ju redan i diskussionen i fjol, att det är ju inte alla som är så pigga på att sitta och redigera en C++-kod i en texteditor och någonting sånt, va? Bengt är en fena på det, och det finns fler ute i bland landets skolor. Men det är naturligtvis att föredra att man har ett sånt här webbgränssnitt med pull-down-menyer man kan välja och så vidare. Som projektledare var jag extremt hård med att vi hade ett avgränsad tid, vi hade en avgränsad budget, vi skulle ta fram det som vi hade förutsatt oss, vilket vi gjorde. Men som sagt, detta är ju naturligtvis idé om version 2, att man ska kunna göra det här. Vi byggde en mockup som vi visade på internetdagarna, så vi vet att vi kan göra det här på rimliga pengar, och vi har idéer utom om finansiering kring det hela. Men som ni vet, aptiten växer ju medan man äter, så det kommer ju komma upp mer behov, och vi diskuterar med ett antal kommuner redan att ja, men vi har inte elevregistret i en LDAP-katalog. Vi vill ha det här i generiskt från en annan större eller mer känd databasleverantör till exempel. Vi vill inte ha det här i en open source miljö. Vi vill ha det i vår gamla kära Windows miljö och så vidare. Och naturligtvis kan man ju också säga själva provisioneringen av elevkonto som en generisk tjänst. Göteborgsregionen har funderingar på en digital licenshantering på samma sätt. Vi har varit och är i dialog med Skolverket inför deras digitala nationella prov som kommer att presenteras lite senare. Och det finns ju flera olika kommuner som har tagit fram egna eller anammat så kallade elevportaler. Den här Arena för lärande är Alingsås portal som dessutom fick pris i förfjol. Så när man kommer till allt det här då, nu vill vi vidareutveckla det som är gjort. Vem ska göra det? Ja, det finns ju ett gäng jag höll på att säga idealister, eller de som känner väldigt starkt för det här med open source. Där man säger att alla kan bidra. Någon har tagit fram någonting, alla kan bidra till det här. Min fråga är, många frågor är det någon som verkligen vill göra det? Är det någon som kan göra det? What's in it for me? Finns ju hela tiden den här frågan. Och till slut kanske det slutar med att det är ingen som gör det. Man kan välja den andra ytterligheten, nämligen att man köper en licensierad produkt. Och då vet man ju att någon, eller just den någon som äger produkten, kommer att vidareutveckla det. Men man vet inte riktigt när och till vilka pengar. Så därför så har ju Föreningen Sambruk sedan väldigt lång tid tillbaka tagit fram ett samarbetskoncept som jag visade den ena delen här, där vi kan göra det tillsammans. Någon måste finansiera utveckling, förvaltning, support och så vidare. Och vi har ett koncept för att göra det. Och det är inte
som vissa har trott i begynnelsen, att föreningen Sambruk är som vilken annan leverantör som helst som tjänar pengar på det här. Det gör vi inte. Vi är tvärtom väldigt måna om att visa väldigt transparent hur mycket kostar de här olika delarna. Utvecklingen av egenklienten kostade 300 000. Vi fördelade någorlunda proportionellt mot de intressenter som var med. Förvaltningen vet vi inte riktigt än, för en del av applikationsförvaltningen är ju naturligtvis vidareutveckling. Support och drift kommer naturligtvis också till. Men vi är alltid väldigt tydliga att visa, kostar det 500 000? Vi har så här många som vill vara med och dela på det, så fördelar vi det rättvist så att säga. Och det är en motsvarande lite komplex bild som ni kan hitta på Föreningen Sambruks webbsida. Det viktiga är att Föreningen Sambruk gör inte det handgripliga jobbet. Vi ser till att det finns samarbetspartner som gör både det intellektuella och det handgripliga jobbet. Sköter support, kan sköta vidareutveckling och förvaltning av applikationen. För vi anser ju nämligen att som alla som äger produkter och säljer produkter, att förvaltningsansvaret är en viktig del när användare, om det är kommuner eller företag som vill använda en produkt eller en lösning, vem tar ansvaret för det hela? Så kan man naturligtvis välja antingen föreningens sambruksmodell eller kan man göra det själv. Vissa faktiskt kommuner tycker att man kan själv, och vi tvingar ingen att inlämna sig i föreningen Sambruk. Däremot erbjuder vi en modell som vi vet är framgångsrik. Den är stabil över tid. Vi har jobbat med det här i 15 år och det blir betydligt mer kostnadseffektivt om man är flera stycken som delar kostnader. Och dessutom bidra med kompetens hur saker och ting ska vidareutvecklas. Så det är hela den här listan. Idag har vi inte samdrift eller molntjänst möjligheten för Egil. Men det kan naturligtvis komma i en kommande version. Så det var väldigt kort. Och jag har inte blivit utburen än, men det ser hotande ut nu, Eva. Så att jag tackar så mycket för mig. Vill ni kontakta någon så är detta min efterträdare som verkställande tjänsteman. Hon är tyvärr på semester denna veckan, och Jonathan som skulle vara här och presentera, han blev tyvärr sjuk så han kunde inte vara med. Men han kan lika mycket om det här och kommer att finnas och svara på både telefonsamtal och mejl framöver. Tack! Tack så mycket. En varm applåd!